I SAS nya långhållkabiner så har jag framförallt ansvarat för det vi kallar för serveringskoncepten ombord och servicedesignen. Mer specifikt så har vi jobbat i koncepten och i serveringsmomenten, mera individuella delar, mera interaktion med kunden. Så specifikt så har vi gått ifrån till exempel att jobba med plastbrickorna, tagit bort plast som kunden möter. Så att större känsla skulle jag säga i serveringen. Nej, men jag tror personligen och hoppas ju naturligtvis att man som frekvent resenär kommer att uppleva en känsla av omhändertagande. Jag hoppas att det blir den här aha-upplevelsen, att vi har skapat lite mera spännande serveringsformer än tidigare.